Rasism är vidrigt. Det är orsaken till några av de värsta brotten i historien. Och det får aldrig accepteras. Så säger Sverigedemokraterna i en ny valfilm som de prånglar ut på bästa sändningstid fram till valdagen. Och samtidigt säger Jimmy Åkesson att vi som protesterar mot rasismen är åsiktspoliser. Men Jimmy, jag bryr mig inte om vilka åsikter du har. Det är dina handlingar som avslöjar dig. Att säga till kvinnor som flyr ISIS terror, homosexuella som lämnar länder där ens kärlek är belagt med dödsfara och barn som söker trygghet från krypskyttar, att de ska tillbaka till de helveten de flytt ifrån, det är rasism. Och att använda sin välfyllda valkassa till att slå mot dem som inte kan försvara sig. Mot romer som lämnat diskriminering för att be om en skärv av vår solidaritet. Det är rasism. Och vi är många som aldrig kommer att blunda för det. Om 10 dagar, Jimmy, så är antingen Miljöpartiet eller Sverigedemokraterna Sveriges tredje största parti. Och jag får erkänna, det skrämmer mig ibland. Men så minns jag alla de människor som tar fighten mot rasismen varje dag. Som ställer upp för flyktingar som kommer till ens by. Jag hör kyrkklockorna ringa. Jag minns den där vintern när vi stod här i Kärrtorp mot nazismen. Och jag vet, svenskarna har valt bort rasismen. Och vi kommer att göra det igen. Så stå upp mot rasismen. Och våga stå upp för vårt Sverige. Och gör det på riktigt.